äntligen dags att välkomna dagens talare, Charlie Nordblom. Välkommen upp! Jag ska alltså prata om kommunikativt ledarskap. Och bakgrunden är ju lite grann då att jag jobbade väldigt mycket med detta inom Volvo-koncernen där jag var senior vice president. Och vi mätte kommunikativt ledarskap, vi analyserade, vi följde upp det kommunikativa ledarskapet. Och det här gjorde att vi, Volvos dåvarande vd, koncernchef Leif Johansson, fick Sveriges kommunikationspris 2007. Baserat mycket på det arbete som finns redogjort för i en rapport om kommunikativt ledarskap. Som fortfarande går att läsa, även om den är liksom, den har 10 år på nacken. Men det fanns ju saker med det kommunikativa ledarskapet som vi kände att... vi stod och stampade efter ett tag. Och att det var väldigt mycket fokus på att mäta och mindre fokus på att utveckla, att bygga upp, att få olika ledare på olika nivåer att jobba med sitt kommunikativa beteende. Sen kontaktades vi, jag hade en träff med Katrin Johansson som är på Mittuniversitetet. Och de drog igång ett stort forskningsprojekt som just fokuserar på kommunikativt ledarskap. Och den här lilla rapporten som kom från det projektet i oktober 2011. Den heter Communicative Leadership, Theories, Concept and Central Communication Behaviors. Det är egentligen, det är väldigt teoretisk. Det är en avhandling, det är en teoriöversikt kan man säga. Man lägger väldigt mycket plattformen. Den här är enormt gedigen. Och det är utgångspunkten för mycket av vad det jag kommer att prata om. Men det blir ännu bättre. Volvo var med i det här projektet som är en av de stora företagen som jobbar med kommunikativt ledarskap. Och vårt bidrag, det var inte ekonomiskt att vi skickade in pengar i projektet, utan vi skickade in arbetstid. Vi jobbade med att analysera våra egna resultat och försöka förstå dem. Och det var våran, så att säga, det matchades ändå, den arbetstiden matchades ekonomiskt så att man kunde driva själva projektet. Men vi behövde inte, så att säga, öppna plånboken, utan vi ägnade resurser. Men vi har aldrig redovisat vad vi kom fram till. Inte för den forskningsgruppen och av olika skäl. Så det kommer jag faktiskt att komma in på, men på ett lite annorlunda sätt. Så nu kommer jag att börja köra själva presentationen här. Och då är det så enkelt att eftersom den här rapporten är skriven på engelska och översättningen är inte riktigt bra, så kommer alla bilder i presentationen att vara på engelska. Men jag kommer att försöka att prata åtminstone 99% på svenska. Och är det så att det slinker med ett ord på engelska, så får ni väl hjälpa mig att hitta vad det heter på svenska. Vi börjar med den kommunikation, alltså definitionen som det här projektet har gjort av det kommunikativa ledarskapet. En kommunikativ ledare kännetecknas av att han eller hon engagerar medarbetarna i en dialog. Aktivt delar med sig av, men också efterfrågar feedback. Praktiserar eller tillämpar ett sätt för beslutsfattande som inkluderar. Ett inkluderande beslutssätt. Och uppfattas som öppen och involverad. Och nyckelorden är då egentligen dialog, feedback, beslutsfattande inklusivt eller delaktighet i beslutsfattandet. Att vara öppen och att vara involverad. Det är definitionen utav vad är ett kommunikativt ledarskap.
Och då när jag visade det här för mina franska vänner till exempel, så är väldigt, väldigt svensk definition. Nej, så kan det inte vara. Efter att man hade gjort den här teoristudien och gjort den här rapporten, så pågick ytterligare ett år forskning ute i världen med stora företag som Volvo, Sandvik och också mindre företag. Och det man hittade då, både i Sandvik-fallet och i Volvo-fallet, det var ju att chefer i Japan, Indien och Kina som jobbade för Sandvik och eller för Volvo uppvisade samma beteende. Där fanns de här sakerna på plats. Och då kommer vi till nästa steg. Varför ska man överhuvudtaget bry sig om kommunikativt ledarskap? Varför är det överhuvudtaget intressant? Och där tycker jag att de också har gjort ett väldigt grundläggande bra jobb. De säger att det här blir resultatet. Resultatet av att man, om man jobbar med kommunikativt ledarskap, det blir det här. Och man pratar egentligen i två dimensioner. Och det här är, nu, det börjar låta lite abstrakt här nu, men ni får klara av det. Den ena dimensionen, det är medarbetare-chef, alltså medarbetare-chef-individ. Den andra dimensionen är chef-team, arbetsgrupp. Kom ihåg den här, för det här är mentalt, så är det här ett stort genombrott att börja tänka på det här sättet. Och då säger jag så här. I den första dimensionen, baserat på att man, alltså det vi får ut av det kommunikativa ledarskapet, det är att vi får en större tydlighet om vad är min roll. Du får ett starkare medarbetarengagemang och vad heter commitment på svenska? Man verkligen ställer upp på vad företaget vill försöka åstadkomma. Och det leder till att det individuella resultatet blir bättre. Alltså att mans egen prestation blir bättre. Och när det gäller teamen, då får vi en bättre sammanhållning i teamen. Vi får ett större förtroende. Och vi får effektiva processer inom teamen. Som i sin tur leder till att vi får bättre resultat, bättre performance för enheterna. Okej? Okay? Så nyckelorden är egentligen tydliga roller. Medarbetarna blir mer engagerade och känner att de ställer upp tydligare. Teamen hänger ihop. Det finns ett större förtroende. Och vi har effektiva processer. Okej. Okay. Nästa steg som den här forskningsgruppen gör, det är att man identifierar 8 stycken kommunikationsprinciper. En kommunikativ ledare är tillgänglig. Närvarande, tillgänglig. Han eller hon visar respekt. Och visar också eller uttrycker att man bryr sig om medarbetarna. Individerna. En kommunikativ ledare coachar och möjliggör för anställda att själv styra upp sitt eget arbete. Eller liksom, ordna sitt eget arbete så långt det är möjligt. En kommunikativ ledare hjälper medarbetarna att förstå inriktningen. Tydliggör inriktningen. Och bidrar också till att de kan uppnå sina mål. En kommunikativ ledare engagerar aktivt människor i att lösa problem. Att följer upp feedback. Och utgör en representant
för teamet. Man tar in information, instruktioner, diskussioner från andra delar av organisationen. Man förmedlar det in i den gruppen eller teamet. Och man gör tvärtom. Man tar liksom det teamet har kommit fram till och förmedlar det andra. Den kommunikativa ledaren ger strukturer som underlättar arbetet. Alltså se till att man får strukturer som underlättar arbetet. Och sätter upp klara och tydliga mål eller förväntningar, uttryckta förväntningar på kvalitet, produktivitet och professionellt uppträdande. De slutligen då gör det möjligt att förstå, att liksom skapa mening i en vidare bemärkelse, att sätta saker i ett sammanhang. Och de engagerar sig aktivt i att kommunicera på ett sådant sätt att man sätter händelser och budskap i ett större sammanhang. Eller förklarar hur detta berör oss. Hur detta påverkar oss och vad vi gör. Man pratar liksom inte om företagets abstrakta mål långt uppe i stratosfären. Utan man pratar om det här är vad det innebär för oss. Okej? Det är de kommunikativa principerna. Nu ska vi gå in på medarbetarengagemang. Vad är det som är att vara engagerad? Så håller man på och mäter det här på korsan och tvärsan. Och det är jättesvårt att förstå vad det är. Och jag till exempel blir väldigt störd av att en av de största undersökningsföretagen som håller på med medarbetarengagemang, de pratar om att 80% av alla medarbetare är oengagerade. Och när man säger det så står folk och liksom, ja det känner jag igen. Har ni varit på ett akutintag på ett sjukhus? Är det 80% som står och är oengagerade bland den personalen? Bland sjuksköterskor och läkare? Nej. Är ni på en stor industri där man jobbar i processer? Är det 80% som står och hänger? Nej. Det är någonting som är fel i det här. Det är någonting som inte stämmer. Jag tror att det är definitionen. På där, som, det sätt som de har definierat engagemang. Som utesluter 80%. Eller någonting sånt. Så det gjorde att vi började fundera. Vad är engagemang och hur ser det ut? Och liksom crunch the numbers. Vi vände och vred på alla resultat. För 263 enheter inom Volvo-koncernen så räknar vi om alla deras resultat. Och jag satt i en taxi på väg till Dunstable och titta på en rapport från ett säljteam. Och jag tappar fullständigt hakan när jag ser vad som är deras engagemang. Och då börjar jag ana, aha, det finns människor engagerade på olika sätt. Människor engagerar på helt olika sätt. Och vi ska gå igenom de fyra tydliga olika sätten som man är engagerad på. Och vad det är som driver engagemanget och hur det är inriktat. Okej. Den första dimensionen det är att jag är engagerad i mitt eget arbete. I mina egna arbetsuppgifter. Om ni tänker på medarbetarengagemang och läser artiklar, läser rapporter så ibland så ser man en bild på en sån här krukmakare som sitter vid sin drejskiva och gör någonting. Är det ett exempel på medarbetarengagemang? Och då är man beredd att liksom ruska på huvudet och säga nej, inte riktigt. Men det är ett engagemang i det egna arbetet. Om vi nu
ta bort krukmakaren och drejskivan och ser en utvecklingsingenjör som sitter och jobbar med någonting. Lika koncentrerad, lika passionerad, fokuserad på sitt arbete. Jag hittar den här gruppen genom att söka på människor som de har höga resultat bara på en så kallad faktor. Och den faktorn kan vi kalla work satisfaction. Deras bästa resultat, de kommer på frågor som handlar om: jag har utmanande arbetsuppgifter. Jag trivs med att ha arbetsuppgifter som är utmanande. Som gör att jag kan använda mina färdigheter, min kompetens. Jag uppmanas att förbättra sättet att arbeta på. För mig är det viktigt att jag får information tidigt och i god tid. Och det är viktigt för mig att få personlig feedback. Och några typer exempel på frågor som man då besvarar väldigt. Det är här man har de starka resultaten. Det här jag upptäcker det här gänget i Dunstable. Som bara, alltså alla frågor är ju I, me-frågor. och då ser jag en helt annan typ av engagemang. Jag är med i beslutsfattandet. Jag har möjlighet att påverka mitt arbete. Jag kan ta fram nya sätt att jobba på. Det är mig och mitt arbete. Det här är ett engagemang som är ett individuellt engagemang i det egna arbetet. Okej. Sen kommer vi på det vanligast förekommande engagemanget. Det är bredast, det finns oftast, finns mycket. Och det är engagemang i teamet. Och då handlar det om att jag vill tillhöra någonting. Jag vill tillhöra ett sammanhang. Jag vill känna en samhörighet med andra. Jag vill känna att vi hör samman, att det finns en teamanda hos oss. Jag uppskattar alltså att vi är ett gott gäng, som man säger i Göteborg. Vi är ett gott gäng. Vi kanske inte är vänner på fritiden, men vi är åtminstone vänner och kollegor på jobbet. Jag drar inte jämnt med alla, men jag drar hyggligt jämnt med nästan alla. Jag känner att när det gäller så får jag support och stöd ifrån dem. Det finns ju en sån här berömd vänskapsfråga. Har du någon på ditt jobb som du kan anförtro dig åt? Mäter det engagemang? Ja, i den här dimensionen och orienteringen så mäter det någonting kritiskt. Varför går du till jobbet på måndag? Mår du illa när du går till jobbet på måndag? Eller går du till jobbet på måndag och känner: nu, liksom, vi pratar om vad som har hänt. Vi jobbar tillsammans. Och går du dit, då är det liksom teamkänslan som gör att du känner dig stärkt. Det är alltså viktigt för dig, meningsfullt för dig, att få samarbeta med andra. Och att du känner... Sen är det också, och det här är lite märkligt, men jag vill alltså att mitt team ska gå åt samma håll. Och det här kommer vi tillbaka till liksom ofta då, att man, när man pratar med medarbetarengagemang, så tar man ju exempel från sportens värld. Och då är det inte maratonlöparens värld man pratar om, utan då är det lagsporten. Och då är det teamet och hur det fungerar. Och de team som blir mest framgångsrika, ja, de har en bra spelplan. De vet vad de ska åstadkomma. Det är den tydligheten som vi pratar om här. Det liksom behöver inte vara de här jättestora, vi ska rädda världen målen. Utan det är de som är relevanta målen för oss här som man är intresserad av. Jag vill att när jag beskriver det här, försök att tänka er. Se den här människan framför er som är engagerad i sitt eget arbete. Ingenjören, forskaren,
Den som liksom brinner för sitt jobb så mycket så man nästan inte kan förklara vad det handlar om. Men det är liksom ett engagemang som man vet, den här människan slutar inte att jobba fredag klockan 5 med sitt jobb. Respektive de som är ett team, de är lagspelare, de gillar att jobba tillsammans med andra. Okej, okay? Så kommer vi på nästa nivå. Det är människor som ser bortanför sitt eget team. Som ser vi som jobbar här på det här företaget. Det kan vara en fabrik, det kan vara på ett kontor, det kan vara på liksom en enhet. Men det är inte vi som jobbar för ett brand, ett varumärke. Det är inte vi som jobbar för IKEA. Alla IKEA, det är inte det som jag pratar om. Nu är det IKEA i Kållered. Där kan man ha den här känslan. Men det är Kållered. Det är inte IKEA hela som man har. Nu pratar vi om enheten, den lokala enheten. Den som man kan gå från ena ändan till den andra. Okej? Okay? Det engagemanget, det kännetecknas av att man har stort förtroende för den lokala ledningen. Att man uppskattar att det finns en tydlighet i roller, strukturer, arbetssätt. Och att det finns tydliggjorda ömsesidiga förväntningar. Alltså, här kommer det där hemska ordet processer in. I de här enheterna så har man ibland eller ofta börjat jobba med processer. Ordning och reda är viktigt. Och man uppskattar att ett professionellt uppträdande från både chefer och kollegor. Och man engagerar sig i samarbetet mellan team och yrkesdiscipliner eller roller. Man pratar om vi som är här, vi som är oss på den här platsen. Och jag kallar ju de här tre orienteringarna för me, we och us. Det här är us, verkligen. Oss alla som jobbar här. Man har alltså en stor förståelse för vad hela den här enheten ska göra. Man känner sig hemma i enheten. Och man ger särskilt höga poäng till de lokala cheferna. De är inte liksom frånvarande. Okej, den sista orienteringen. Det är egentligen organisationer som går bortom företagets gräns. De vänder sig till kunder och till omvärld. De har ett oerhört starkt och levande kundengagemang, kundfokus. Där man då säger så här att jag uppskattar att vi är självstyrande. Att vi får jobba på det sättet som vi vill göra. Att vi får ta beslut där det är relevant. Där det också finns förväntningar, och man uppskattar de förväntningarna, att man får möta kund. Man känner att man är aktivt engagerad i att lösa problem, i att samarbeta och att jobba med kontinuerliga, ständiga förbättringar heter det på svenska. Just det, ständiga förbättringar. Och det, man märker väldigt tydligt på den här gruppen. Det finns högre ambitioner. Ambitionerna går liksom bortom teamets gränser. Här pratar man. Vi ska vinna Champions League. Inte om att vi ska liksom vinna nästa match. Eller denna match. Man har högre ambitioner. Man tycker det är viktigt vad som händer ute i samhället. Och man påverkas av det. Det är alltså ett engagemang som är mycket, mycket bredare. Och det här är high performing organisation. Den här organisationen, här hittar vi de här. Som är det där stora undersökningsföretaget som börjar på G. Deras undersökning, de hittar de här 20%. Det är de som de hittar. Men alla de andra
typen av engagemang hittar de inte. Kommunikativa ledare är tillgängliga. De finns alltså närvarande på arbetsplatsen. De är där. Jag kan prata med dem när jag behöver. De visar mig respekt och de visar mitt arbete respekt. De ser hur jag mår. Om jag kommer in på måndag morgon och mår skit för att jag har hänt någonting dåligt under helgen. Då ser de, hur är det med det? De uttrycker att de bryr sig om människan. De coachar. Det vill säga de pratar med den enskilda individen och säger, skulle du kunna göra det här på ett annorlunda sätt? Har du tänkt på, om inte jag var här, hur skulle du lösa den här uppgiften då? Vad är det bästa som skulle kunna hända? De använder alltså ett coachande. Det är ett one-on-one ledarskap som behövs här. Och de möjliggör alltså för de anställda att själva leda och styra sitt arbete. Det här med målen, det låter jättebra. Men inte för just den här gruppen. Det är deras eget arbete. De här stora flummiga målen, eller till och med de målen som är ganska nära, inte så viktigt. Okej, okay. Är ni med? Köper ni det här? Bra. Då tar vi nästa fråga, nästa kategori. De som brinner för teamet, som vill vara en del av ett team, som känner att i teamet så hör jag hemma. Här jobbar vi tillsammans. Två kommunikativa principer som behövs där, som stöttar det sättet att vara. De ger den här inriktningen. Och de hjälper andra att förstå vad målen är. Och de engagerar sig aktivt i problemlösning. De följer upp på feedback. Och de är representanter för hela enheten. Det här är extremt tydligt i stora organisationer. Man har team i processindustri till exempel. Att det är den rollen som man har. Då kommer vi på nästa gruppering. Och det är de som då... Det är IKEA Kållered. Ni får ursäkta. Om det är någon som jobbar på IKEA så förstår ni att det är Kållered vi pratar om. Det är eller den här stora enheten där man börjar få ordning och reda på saker och ting. Det är mycket professionalism. Man har mycket förtroende för cheferna, de högsta cheferna. Man hade börjat med det där PV-ordet som inte vi gillar som kommunikatörer. Processer. Vilka två kommunikativa principer är det som behövs här? För de som är deras engagemang, deras passion är för hela enheten. För en fabrik eller för liksom ett större, mer komplext sammanhang. Där man värdesätter samarbetet över gränserna. Där man uppskattar professionaliteten. Och där man har en stark förtroende för den lokala ledningen. Där är det just det här med strukturer som är viktigt. Strukturer, ordning och reda, till och med processer. Men det är också då den andra delen av det, att bryta ner och säga så här, det är att sätta tydliga mål eller förväntningar på kvalitet, på produktivitet, på professionalism. Och ni var båda då två inne på de två narrative events och sense making. Den här matchningen, den har ingen försökt att göra förut. Mellan de kommunikativa principerna och se hur de är kopplade till engagemanget. De finns i verkligheten. Det är det här kommunikativa beteendet hos ledare som behövs respektivt. Väldigt ofta så tenderar kommunikativa ledare att vara någon annanstans. Så det finns en mismatch mellan vad man kommunicerar och hur man kommunicerar med det engagemang som vi har på plats. Om jag tittar på en WE-organisation, alltså en teamorienterad organisation som är lite low performing. Vad är det som fattas? Vad är det som har gått snett?
Då kan jag gå in och göra en autopsi, eller vad heter det? Obduktion heter det på svenska, va? Autopsi. Jag kan gå in och titta på hur deras resultat har utvecklats och se vad är det de rasar igenom någonstans. De rasar på att det som är viktigast för de som är orienterade i sitt eget arbete, det finns inte på plats. Alltså, jag ingår i ett team, men jag blir inte sedd. Jag blir inte uppskattad för mitt arbete. Jag blir en grå figur i mängden. Jag känner inte att jag får försöka utforma arbetet på det sättet som jag behöver för att det ska funka bäst. Jag är inte självstyrande. De teamen tappar alltså en del av sina medlemmar, kan man säga. De som är arbetsinriktade. De blir udda figurer. Nu ska jag sammanfatta några saker och göra det väldigt kort. Det som jag tycker är utmaningen för oss som kommunikatörer, det är egentligen, eller den stora möjligheten som vi har som kommunikatör, det är faktiskt att ni kan börja tänka på ett helt annat sätt. Det är möjligt för oss att lämna det gamla så kallade situationsanpassade ledarskapet. Ken Blanchard och grabbarna som hittade på någon gång på 60-talet. Och faktiskt börja få skruv på det kommunikativa ledarskapet. Genom att kugga in det i medarbetarengagemanget. Så det är viktigt att bygga förståelse. Också gå till hem och titta på hur ser min organisation ut. Är det människor som är passionerade i utmaningar i sitt jobb. Som jobbar för sig själva och liksom gör ett kanonbra. De är forskare på någonting och wow, stora genombrott. Fantastiskt jobb, men det är individorienterat. Eller är det en organisation där man brinner för kunderna. Där man ställer upp för kunderna dygnet runt. Gör vad som helst. Och alla gör det. Alla ställer upp. Det är, liksom, det är de två ytterligheterna. Var är ni någonstans? Det finns organisationer som har alla fyra engagemangsorienteringarna i sig. Det finns. Jag tittar på ett team som har 600 människor. De hade 24 stycken som var kundfokuserade. Som har kundorienterat. Av 600. Det är inte dåligt. Men det kunde bli bättre. Okej. Okay. Coaching är en av de viktigaste metodikerna för att stötta och bidra till den här utvecklingen som kommunikatör. Om ni nu fungerar på att gå coachingvägen, att hjälpa chefer ute i organisationen, ta er inte vatten över huvudet, utan fokusera på att coacha kanske 5-7 chefer och hänga med dem. I den här podden så pratar vi mycket om att coacha under huven. Coacha 5-7 chefer under huven 2-3 månader. Och så går ni vidare till nästa grupp. Då kommer ni se resultat. Här kommer 3 tips för hur du kan coacha ledare. Ställ frågor som öppnar upp och försök själv att förstå vad som är viktigt och vad som är värdefullt och vad som ska åstadkommas. Hjälp dem att förstå att det finns andra möjligheter och perspektiv. Och hjälp din ledare att våga släppa fram andra kreativa lösningar. Ett stort tack till dig, Charlie. Du får en egen applåd.